Välkomna till dagens avsnitt. Och precis här avslutades ju förra avsnittet där vi pratade om flygen. Ja, det här blir mer jobb än vad jag hade räknat med. Och liksom då så är detta avsnitt i ett betalt annonssamarbete med Bygg Hemma, som jag är otroligt glad över att fortsätta vårt samarbete under det här kommande året. Och ni ska få se massvis av roliga byggtricks med just Bygg Hemma som samarbetspartner under årets gång. Och nu kommer jag göra om de här byggavsnitten lite granna så som jag faktiskt tänkte att de skulle varit i början när jag drog igång de här och renoverade stora huset. Och det är att jag blandar ju in mat och bygg i samma avsnitt. Så tänker jag lite som en gotländsk Ernst Kirsteiger här på gården. Mysigt ändå. Och vad har vi då åstadkommit i den här flygelrenoveringen fram tills nu? Jo, mycket har hänt och väldigt, väldigt mycket extra arbete har lagts ner redan nu. Och det är ju så här, tänk på det när ni väl drar igång en renovering i gamla byggnader. Att är det lite ruttet och dåligt så kommer det troligtvis liksom föra med sig. Här har vi haft fördelen med att virket som är i stommen är väldigt bra. Men att syllen har legat direkt mot marken. Och det har ju gjort att det har ruttnat rejält. Samt att det har varit en konstruktion som har varit lite blandad, om vi säger så. Här bakom så var det ju isolering. Det var en panel på det. Och så var det plast invändigt. Plasten gör att konstruktionen inte kan andas. Och det var bara den här delen som var isolerad. Gavlarna var inte isolerade. Utan de var helt panel invändigt, panel utvändigt. Sen var det ett glapp däremellan. Och även taket. Så att vad jag har gjort nu är att jag har rivit allting som ni såg i förra avsnittet. Jag har tagit bort all panel, jag har tagit bort all isolering. Jag har tagit bort all plast. Och så passade jag på när vi hade konstruktionen öppen att dra in el. Sen brickade vi ner mot grunden så fick jag mura om den här grunden lite grann. Och jag har gjort en liten variant av mura och gjuta. Som ni ser så är ju det en naturstensgrund nu. Och en del här var ju helt fri från en grund som jag har fått gjutit en liten kaka och armerat. Och sen har jag murat upp det här fast med betong. Så att det blir liksom en variant mellan murning och gjuten syllgrund här. Och jag tycker faktiskt att det blev väldigt bra. Och vad jag gjorde då var att jag lyfte upp hela huset som ni såg. Bytte syllen. Alltså syll är alltså det som huset står på. Så att man har en syll längst ner. Högst upp kallas det hammarband och däremellan kallas det reglar. Sen sänkte jag ner syllen på den nya grunden. Och då hade jag såklart en syllpapp mellan stenen, betongen och den nya stocken som är syllen. För att den eventuella fukten som kommer upp i stenen och betongen inte ska kunna krypa upp i träet. Konstruktionen sen lämnade jag helt öppen, alltså diffunktionsöppen. Det innebär att det inte är några plaster. Jag använde en vindduk. Den är diffunktionsöppen som man säger, så den kan andas. När man gör en sån här konstruktion med den här typen av isolering som vi valde också, så behöver det vara en konstruktion som andas. Och sen så är det väldigt, väldigt individuellt vad man sen ska använda den här byggnaden till. Vi kommer ju ha det som ett fritidsboende mest på sommaren. Vilket innebär att den här isoleringstjockleken som vi hade, den passar väldigt bra för just det ändamålet. Det blev ungefär mellan 13 och 15 cm träfiberisolering. Och det är precis vad det låter. Det är en fiberisolering av trä som man sprutisolerar in. Man kommer hit med en stor lastbil. Sen är isoleringen i stora balar som man tippar ner i en kvarn, kan vi förenklat säga. Och sen trycks det via en slang ner i väggar och tak. Så nu är det ju fullt
isolerat här. Och den blir väldigt kompakt när den väl isoleras och blir väldigt, väldigt bra isolervärde. Samt att den kan bunkra fukt, säger vi. Inte, den kan inte bli blöt liksom, och sen så av bara mirakulöst så släpper den ifrån sig all vätska. Utan den kan bunkra den fukt som är i luften och lite väta som kommer på panelen. Och sen när vädret tillåter det så kommer den släppa ifrån sig den här fukten också. Och därför så behöver det vara en öppen konstruktion. Bakom den här panelen sen så har vi både en luftläkt och en spikläkt. Och de här två sakerna fanns inte i den tidigare konstruktionen på den här väggarna. Utan det var spikat direkt på stommen med en papp, vilket gör att det inte får någon luftning. Så här ligger ju det på rätt hårt med fukt och väta när det regnar. Så det kommer trycka in lite vatten bakom panelen. Och finns det då ingen luftning eller spikläkt eller både och, så kommer inte vätskan och den fukten som kommer in att kunna förånga sig eller transporteras bort på ett vettigt sätt. Och då är det så här att luftläkten kan egentligen vara vad som helst. Och här har vi ju stående panel, vilket innebär att spikläkten som vi ska spika panelen i ska vara liggande. Vi behöver alltid ha en luftläkt stående, för att om vätan, det kan vara kondens eller vad som helst som lägger sig på vindduken, ska kunna rinna ner och rinna ut, så behöver det vara en stående läkt där vattnet kan rinna bakom den här spikläkten. Och då kan man ha vilken läkt som helst. Jag valde en tunn läkt som är 12 mm. Spikade den stående. Och sen spikläkten liggande. Därefter är vi egentligen klara för att kunna spika panel. Och den här panelen som vi har valt att ha, det är faktiskt panel som har legat här på gården väldigt, väldigt länge. Och den är av väldigt, väldigt bra kvalitet. Det känner man på tyngden. När man sågar så kan man dofta på ändträt när man sågar. Då känner man liksom en härlig doft av kåda och harts som bara virke av god kvalitet har. Och när man väljer spikregel som panelen ska sitta i, så är det viktigt att tänka på att där man fäster panelen i ska vara 2/3 av den totala tjockleken med panel och spikläkt. Så ta och då alltså din panel gånger 2, så får du ju tjockleken på din spikläkt. Samt då också längden på spiken. Man kan säga så här att 1/3 av den här spiken är panelen. Och sen 2/3 av spiken är där man fäster panelen i. Då är det tillräckligt gott fästmaterial för att panelen inte ska hålla på att vika sig och slå sig. Sen som ni ser här så har vi ju 2 olika bredder. Vi har kanske till och med 3 olika bredder på panelen. Och det var för att det föll sig så naturligt när jag målade och hittade bräderna i högen här på gården. Men också att det är ganska schysst att ha det på ett gammalt hus och en gammal konstruktion. Att det just är olika bredder. Det blir lite liv i det hela och blir väldigt, väldigt fint tycker jag. Sen har vi valt att köra en lockläkt. Och lockläkten spikas mellan bräderna med en längre spik helt enkelt. Och där är det inte lika viktigt att man har 2/3 i fästmaterialet. Så de har också valt att köra foderfritt. Alltså inga foder runt fönster och dörrar. Vi har gjort en smyg från fönsterna ut till bakkanten av panelen. Och sen har vi bara satt en droppbräda över. Jag tycker det blir väldigt, väldigt fint. Och det blir ett gammalt intryck. Den faluröd färgen som jag målat med sen är den ljusröda faluröd färgen. Det är alltså, kan man säga, den originalröd färgen. Den mörkröda kommer lite senare. Det här är den ljusröda som vi tycker är mycket finare faktiskt. Sen ska vi blicka oss ner till droppbrädan. Är ju också en detalj som jag tycker är väldigt, väldigt fin. Den är också en flört med det gamla skulle jag säga.
Det finns flera olika namn på den här. Jag kallar det offerbräda, men man kan kalla det vattbräda. Det finns säkert flera olika namn man kan kalla den här för. Här är det egentligen bara ett uttryck för att flirta med det äldre. Men samtidigt så är det en bräda som faktiskt offrar sig. Det är därför den kallas offerbräda. Vattnet slår mot panelen, går ner på offerbrädan och det är offerbrädan som blir rutten. Sen kan man enkelt plocka bort den nedre brädan, den här snedställda offerbrädan, och byta det bara. Då har man ju alltså räddat ett helt panelbyte, vilket är väldigt, väldigt skönt. Den här offerbrädan brukar jag snedställa ungefär 10-15 grader. Känns bra och är någon form av liten standard liksom som man kan tänka på. Sen kan man ju välja här, det beror lite på hur konstruktionen i stort ser ut. Och att man då också väljer en bräda under till, en liggande bräda under till och sen så offerbrädan uppe på. Och ibland så passar det så bra att man bara behöver ha en offerbräda längst ner om man har någonting att skruva i där, vill säga. Sen har vi också bytt fönster. Fönsterna kommer ni få se i ett annat avsnitt hur vi faktiskt byter dem. Men jag är supernöjd med det här uttrycket som fönstren ger, att de går från golv till tak, gör att det blir mycket större ljusinsläpp inne i lokalen, som också gör att det känns och upplevs mycket, mycket större. Någonting som vi också har gjort här ute är att vi drog ju elen invändigt och passade också på att dra el för ytterbelysning som vi tycker saknades här. Vi satt ju här i somras och när solen går ner så blir det väldigt mörkt och då kan det vara schysst att ha en vettig bra ytterbelysning. Så det passade vi på att dra in också. Och det som är kvar att göra nu utvändigt, det är väl att måla vindskivor och takfotbrädor. Vi ska ha en takavvattning här så att det inte droppar rakt ner på en. Sen ska vi göra stenläggning här som en liten trappa. Och det kommer vi ta från grunden som är invändigt. Och det kommer ni få se när vi kommer tillbaka efter lunchen. För nu tänkte jag laga lunch till mig själv och till er också. Så jag bollar väl över till mig själv inne i köket och när ni kommer tillbaka sen så ska ni få se invändigt samt få en jättefin rabattkod från Bygghemma. Och till dagens renovering behöver vi någonting stärkande och väldigt, väldigt gott. Men framförallt också väldigt enkelt som går snabbt. Och det kommer att vara en salsiccia pasta. Och nu vet jag vad ni tänker, att det finns inte tillräckligt med salsiccia pastor. Jo, det gör det nog faktiskt. Men den här är väldigt, väldigt enkel och går supersnabbt. Perfekt till lunch. Till matlåda eller till middag. Och vi gör den ganska ofta. Och vi ska dyka ner direkt. Vi har satt pastavattnet på kokning. Och där ska ni ha rikligt med pastavatten. Salta när pastavattnet kokar. Och nu drar vi igång med pastan direkt här. Och då har jag här salsiccia-korvar helt enkelt. Det finns även salsiccia-färs som är klar, liksom urplockad ur sitt fjällster. Eller kanske aldrig stoppad, kanske man ska säga. Men jag tycker att det här är lite schysstare. Det är lite mer hantverk bakom det hela. Så vad jag gör är att jag bara skär upp fjällstret. Sen delar jag ner de här i små bitar. Och det här är ju helt personligt hur stort man vill ha i sin pasta. Och börja pannan på medelvärme. För det är ganska mycket fett i den här salsiccian. Så att vi vill att fettet ska smälta ut och ge smak till den här pastan. Och nu när färsen ligger neddelad i stekpannan så kan vi börja hacka lökarna. Och då ska vi ha både gul lök och vit lök. Här kan jag tycka det är rätt trevligt att ha ner den gula löken i fina små hackade bitar. Och sen ska vi ha vit lök. Och den här salsiccian i sig är väldigt smakrik, men jag tycker att det är väldigt, väldigt gott att ha extra vitlök i. Och den vill jag inte hacka fint, utan den vill jag faktiskt ha ganska hel. Och det här är en solovitlök, så det är en stor klyfta. Och det här är kanske som 3-4 till och med vitlöksklyftor. Och här vill jag ha väldigt, väldigt tunt skuret. Nästan så att det kommer smälta ner i pannan sen när man väl steker den här.
Sen ska vi ha lite chili. Och här är det väldigt trevligt att man ser chilin, så att här vill jag inte hacka ner den i mindre bitar, utan jag vill ha dem ganska stora. Och där är vi klara med liksom själva preppen och mise en placen till den här. Och nu hör vi ju här hur det börjar stekas i pannan. Och fettet från salsichan börjar släppa ordentligt. Då kan vi höja värmen något. För nu vill jag få en riktigt fin stekyta på den här salsichafärsen. Nu kokar även vårt pastavatten och saltar vi det här. Och det ska saltas rikligt. Och när ni vill göra den här rätten så kommer ni se här nu att fettet smälter ut i pannan. Och det vill vi ju ha kvar i såsen sen. Här börjar vi få bra med färg på färsen. Då kan vi gå i med löken. Både vitlök och gul lök. Vi har i chilin också. Och vi ska även ha lite tomatpuré i som vi låter steka med innan vi har i den krossade tomaterna. Och den här löken nu, både vitlök och gulök, vill jag inte ska få jättemycket färg. Jag tycker att det kan vara ett schysst att bara svetta det här nu och låta allting ge smak ut i fettet som har släppt från salsichan. Och här nu vill jag också ha i olivolja, och ganska rikligt med olivolja, för det här kommer också bli en del av såsen. Sen ska vi ha krossade tomater. Och nu behöver ju den här såsen lite tid, cirka 10 minuter för att gå ihop sig. Och då passar det perfekt att koka pastan, så att den är lite al dente när vi väl sen blandar ihop såsen med pastan. Och här kan ni egentligen välja vilken pasta som ni själv önskar. Och jag ska inte vara någon pastapolis och säga att ni måste ha den här eller den här. Men jag tycker att någon form av lite bredare pasta är väldigt gott, som fångar upp den här såsen och det blir en annan munkänsla att äta en sån typ av pasta. Som ni kanske har sett så har det legat en stor bit parmesan här också. Och vi ska självklart ha parmesan i såsen. Här tänker jag inte angiva några mått, utan riv bara ner riktigt mycket parmesan. Och det kommer vi göra i två omgångar. Vi gör det nu. För att jag vill binda den här såsen lite och ge den smak. Och sen ska vi smaka upp det här. Och det kommer vi också då göra med parmesan när vi har i pastavattnet sen. För då kommer den reda upp det här lite och göra den lite tjockare. Och en bättre konsistensen. Och nu börjar pastan bli klar. Då ska vi börja med att tippa över lite av pastavattnet till såsen. Sen kan vi ha över pastan. Och nu så tippar jag inte av allt vatten, utan jag försöker liksom skopa upp pastan. Nu ser hur det går. Och lägga den i såsen direkt. För då behåller jag allt pastavatten som jag kan sen reglera såsen med. Nu ska det här bara egentligen slungas ihop, röras ihop. Pastan ska gå klart. Allting ska gå ihop och vi ska smaka upp det här ordentligt. Och här rekommenderar jag att ha ett förkläde. För att det lär stänka en hel del. Kan även passa på att ha i mera parmesan. Samt att jag hittade en riktigt trött basilikaplanta som vi kan hacka ner i det här. Vad tror vi? Det börjar ge sig lite mera pastavatten. Jag vill ha peppa på det här. Det här ser ju fint ut. Måste vi smaka upp det här ordentligt. Vet ni vad? Den här är supergod som den är nu, men någonting som kommer göra den här fantastiskt god och lyfta den här ännu mer, det är lite citronzest. Bara dofterna av det här gör att man blir bra sugen på att käka det här till lunch nu. Nu är det ju dags att skrika att maten är klar och hämta vänner och nära och kära, för nu är det dags att servera. Och det här tycker jag ska serveras på stort tilltaget fat, så får man ta därifrån. Och här har vi våran salsiccia pasta. Riv nu också över mängder med parmesan. Håll inte på och fjösa med massa med grönt uppe på det. Det behövs inte. Och har ni någon form av fetisch för det, så ta på då ytterligare mera basilika i så fall. Nu är det dags att testa här. Jag är så ivrig så jag kan inte ens hälla upp det här på en
tallrik åt mig själv. Så jag gör så här direkt, äter från skålen. Mm. Mm. Pasta är fantastiskt gott. Salsiccia är väldigt, väldigt gott som korv bara i sig. Och att då göra en salsiccia-pasta är ju fantastiskt gott. Snåla inte på vitlöken. Snåla inte på parmesanen. Och framförallt, snåla inte med citronzest. Så kommer det här bli en pasta som blir en ny favorit hemma hos er alla. Det kan jag lova. Och nu tror jag bestämt att vi ska in i flygen och se hur det ser ut invändigt. Och kanske så finns det en rabattkod åt er alla att använda hos Bygghemma. Då är vi tillbaka efter lunchen och jag hoppas verkligen att ni testar laga det receptet. Och vill ni göra det, då hittar ni det på min Instagram under inlägget för just det här avsnittet. Och nu är vi tillbaka invändigt i flygen. Och det var ju här vårt förra avsnitt om flygen startade. Välkomna in i flygelbyggnaden här på gården. Och det ser ju väldigt, väldigt annorlunda ut som ni ser. Jag har fått riva ut golven. Jag flyttade ju badrumsväggen förut och den har jag också fått rivit för att jag var tvungen att riva golven. Och här under så var det ett tunt betonggolv som hade knäckts på mitten. Därav hade allting satt sig också. Så jag har bilat ur hela den här ytan från betong, burit ut det. Jag har även tagit bort den här murstocken som var här och den väggen som var. Jag tänkte ju inte göra så här mycket. Jag tänkte bara försöka hissa upp den här ytan. Hissa upp den här ytan, slipa golven och göra lite snyggt där. Men nu i efterhand så tycker jag ändå att det är rätt skönt. För nu kan vi få bra isolering i golvet. Vi kan dra nya vattenrör, nya avloppsrör. Vi kan få kontroll på bjälkarna också. För här, när jag fick bort det här golvet, så såg jag under till här att det var helt ruttet. Den här murstocken stod sen på en trästock, vilket kanske inte är så bra, för att murstocken är väldigt tung. Och sen så har den här stocken blivit lite fuktig och det sätter det sig och det spricker. Samt att upp i taket här så var det ruttet efter en gammal genomföring för murstocken, så de inte hade bytt liksom stockarna. Så att nu blir det gediget, det blir bra och det blir nytt och jag kan sova gott om nätterna. Det jag kommer göra nu är ju faktiskt väldigt schysst, att det kommer bli ett öppet kök, typ lik som vi har inne i huvudhuset. Så jag kommer ju faktiskt att kunna stå här och laga lunchen sen när det väl är klart. Och sen så blir det ett vardagsrum, kök, entré där kameran står nu och sen badrum längst bort. Det som kommer ske här nu är någonting som jag verkligen rekommenderar er att ta hjälp av när ni väl gör sådana här renoveringar hemma. Här är grus, det är sten, det är allt möjligt rafs. Även där ute är det ju sten, det är, ja, det är gamla ljus och kanske gamla ölburkar och det är flis och allt möjligt. Så jag har beställt en sugbil, en stor lastbil som kommer komma hit och suga ur det här till rätt djup. För jag vill ha ungefär 10 cm till för att kunna få en fullgod isolering här. Och då är det väldigt bra att ta till hjälp med en sån sugbil, för det här kommer ta en timme för dem att suga ur. Ska jag hålla på att ösa det här och skotta ut och in med någon grävmaskin för att få bort det här och förstöra gräsmattan? Nej, det kommer inte funka något bra. Och när de väl har sugit ut det här, då kan vi ju börja återbygga det här. Så att i nästa avsnitt när vi kommer tillbaka till den här lilla flygelbyggnaden, så hoppas jag att vi kanske håller på med lite isolering av bjälkar. För att fram tills nu så har det varit lite motigt, om jag ska vara helt ärlig. Alltså sådana här byggprojekt tar ju på psyket och fysiskt också, det är rätt tungt liksom att bära ut flera ton. Och
man ser aldrig något slut. Men när man väl har rivit ut allting och det liksom börjar återbyggas, så tycker jag man får en ny tändning. Och man, då vill man liksom verkligen bara framåt. I nästa avsnitt så tänkte jag att vi skulle snacka lite montering av fönster och dörrar i den här gamla delen. Och tills dess så hoppas jag verkligen att ni har prenumererat på kanalen. Och sen nu kommer ju den här rabattkoden som jag utlovade. Och med koden Gabriel5 får ni 5% rabatt på Bygghemmas hela sortiment. Och som sagt, 5% kanske inte låter så mycket, men det är väldigt, väldigt bra på Bygghemmas redan väldigt låga priser. Och ska ni göra typ ett sånt här stort projekt, så blir ju 5% väldigt mycket pengar i slutändan. Och kika även runt på Bygghemmas hela hemsida, för de har mycket, mycket mer än vad man kan tänka sig att de ska ha. Och tills nästa gång vi ses hoppas jag verkligen att ni prenumererat på kanalen. Och tveka inte att ställa frågor om era projekt där hemma eller om matlagningen i detta avsnitt. Och kommentera också vad ni vill se framöver, om det är någonting som ni har en utmaning hemma till exempel som ni skulle behöva hjälp med, så ska jag försöka hjälpa er med det. Tills nästa gång vi ses hoppas jag att ni har prenumererat på kanalen. Glöm inte bort att ta hand om varandra, så ses vi snart igen. Ha det gott, hejdå.